vara en superhjälte, vilken superkraft skulle du ha då? Jag är en superhjälte. Nej. Jo, det är sant. Okej, okay. Vad har du för superkraft då? Jag kan flyga. Men sluta, du kan väl inte flyga? Jo. Nej, du är ingen superhjälte, alltså fattar du. Du kan ju inte flyga. Jo, jag kan det, det är sant. Alltså, du är så fånig ibland faktiskt. Ja. Kolla här då. Ja!